Yes, då var jag här igen med Black Mass den här gången. En film som har höjts en hel del i filmrecensionkretsar, filmsalongskretsar. Det har till och med talats om att Johnny Depp kanske kan få en Oscar för den här rollen, eller han på sätt och vis anmäler sig själv till Oscar-racet här. Och det är ju förstås väldigt anmärkningsvärt med tanke på hur avskydd han har varit i filmer som han medverkat i på den senaste tiden. Så det var ju med stor spänning som jag gick och såg den här filmen. Förväntan skulle jag väl inte säga, men spänning i alla fall. Det vore ju oerhört kul att se Johnny Depp, att få se karaktärsskådespelaren Johnny Depp komma tillbaka istället för den här ta på sig en peruk och fjanta runt Johnny Depp, eller jag orkar inte bry mig så jag typ ringer in mitt framträdande Johnny Depp eller skypar in det som i Transcendence. Och jag kan ju säga att den här filmen levererade, och Johnny Depp framförallt levererade. Det är han som bär den här filmen, och det är så väldigt, väldigt kul att se. Det är liksom filmen handlar om, det är en biopic baserad på en bok skriven om Boston-gangstern Whitey Bulger, som var verksam på 70-80-talet däromkring. Byggde upp lite av ett imperium i Boston, där i södra Boston, som den irländska maffian. Till sin hjälp hade han bland annat, inte till sin hjälp, men till sin hjälp hade han en FBI-agent som heter John Connolly, spelad av Joel Edgerton. Han hade sin bror Billy Bulger, spelad av Benedict Cumberbatch, som var senator. Och så i övriga roller och som spelar övriga personer har vi ju Kevin Bacon till exempel som FBI-chef, Jesse Plemons som ni känner igen från den där Matt Damon-killen i Breaking Bad. Han som inte är Matt Damon men som ser ut som Matt Damon. Stackaren som ska behöva bli känd för det. Rory Cochrane, Adam Scott, Corey Stoll, Dakota Johnson spelar Whitey Bulgers fru. Så det är ett imponerande cast. Filmen i sig, alltså, den bjuder inte på några större överraskningar sådär. Det är alltså den här vanliga typen av gangster-biopic som Johnny Depp har själv medverkat i en sån, Donnie Brasco, som är den typen av gangsterfilm. Sen har den jämförts med Goodfellas, och vilket i viss mån är rättvist eftersom det är exakt samma typ av film som Goodfellas, eller Maffiabröder som den heter här i Sverige. Så alltså filmen är generisk så sett, kan jag tycka. Jag gillar såna här typer av gangsterfilmer för att de får en att liksom heja på skurken. Alltså
inte på det viset att de framställer skurken som en hjälte, utan alltså jag kan ju inte säga något om hur Whitey Bulger var, men alltså Johnny Depp framställer honom som förbannat jävla otäck. Alltså det är det som bär den här filmen, Johnny Depps hur Johnny Depp spelar den här Whitey Bulger så oerhört otäckt. Alltså det är liksom, om ni har sett trailern till exempel, så har ni sett en av de bästa scenerna i filmen, och ett typexempel på hur Whitey Bulger framställs i den här filmen som en person som för det första hur han ser ut med hans liksom guldtand, sneda tänder och hans så här riktigt alltså döda ögon, alltså de så här iskalla döda ögon, så han spänner blicken i alla sådär. Dels är han väldigt otäck, dels så börjar han liksom när han är i konversation med folk och liksom att han liksom börjar säga någonting som, ja, det här verkar ju roligt, nu kommer han vara lite allmänt skön sådär, och så som helt plötsligt sådär övergår till dödshot eller något fullständigt psykotiskt alltså. Och det är helt fantastiskt otäckt. Det blir liksom, det har en del nervösa skratt åtföljt av så här riktigt spänd tystnad alltså i biosalongen när man såg den här filmen. Så jag satt med en bra publik, det är jag glad för. Och jag menar, det är så Johnny Depp liksom äger den här filmen i hur han levererar den här riktigt otäcka, så här överjordiskt otäcka mannen, va, som leder hela det här gangsterimperiet då. Ja, så som vanligt när jag gillat en film så har jag inte så mycket att säga direkt så. Och jag vill inte spoila den allt för mycket heller, men jag menar, alltså spoila det är ju inte några riktiga spoilers i den här filmen. Om man har sett liksom en sån här typ av gangsterfilm så har man sett alla egentligen. För de är likadana, de bjuder inte på några överraskningar. Så jag kan ju säga att jämför man den här med Goodfellas så gillar jag den här mer än vad jag gillar Goodfellas. Det är lite att svära i kyrkan av gangsterfilm med tanke på vilken modern klassiker Goodfellas anses vara. Men jag gillade den här bättre just för att den har en väldigt mycket tätare atmosfär och liksom ett sätt att förvandla de här lite mer komiska scenerna som kanske var med i Goodfellas, den hade ju där med helt plötsligt kunde något som verkade komiskt förvandlas till något riktigt allvarligt och otäckt. Jag tycker den här filmen gör det bättre. Bara det att den kom ju efter Goodfellas, så det kommer ju inte räknas riktigt så, vilket jag har sett kritiker säga. Den har fått lite blandat så här, kritikermottagarna. Överlag är det bra. Jag står på den här filmens sida. Det är en bra film, det är en väldigt sevärd film. Och jag menar, det är Johnny Depp som gör det går inte att komma ifrån. Alla andra är bra. Joel Edgerton är bra som FBI-agenten, och han liksom som verkligen, det återkommer till det här brödraskapsgrejen, lojalitet och så vidare, som alltid är i gangsterfilmer liksom. Och det är klart man kan bli rätt trött på den formulan eftersom man alltid ser den vinkeln i gangsterfilmer, va? Men alltså, det är inget som störde mig med den här filmen, för det är liksom en trope i gangsterfilmer, den får man ta. Det är liksom, den kommer vara med om det är en gangsterfilm. Vissa klarar sig utan den och vissa måste bara ha den, och det här, eftersom det här är baserad på
är en sann historia, så kan jag mycket väl tänka mig, alltså det är ju en så, jag kan mycket väl tänka mig att det är en sån kultur i såna här kretsar och i såna här ja, i de här kriminella kretsarna då. Så liksom det känns som jag sitter och försöker övertyga mig själv om att den här filmen var bättre än vad den egentligen var. Men det är inte så, utan jag tycker den här filmen är bra. Det är som sagt Johnny Depp och alla andra skådisar. Även Dakota Johnson bra i sin roll, även om jag vet inte, hennes karaktär bara försvinner tvärt ur filmen vid en tidpunkt, vilket är lite synd. För det här, jag menar, på sätt och vis kan jag känna att den här filmen hade tjänat på kanske var en halvtimme längre. Den är 2 timmar nu som den är, men jag menar, hade den liksom byggt på lite andra, på lite fler ställen här och där i filmen, så tror jag att den hade faktiskt blivit bättre. Så och därmed inte sagt att den blir sämre heller direkt, men den hade tjänat lite mer på det, kan jag tro. Och som sagt, jag vill inte spoila mycket mer, alltså även om ni som har sett såna här gangsterfilmer innan vet vad ni kommer få när ni går och ser den här filmen, så alltså det är så många scener i den här som jag tycker att man gärna bör komma in oförberedd, relativt oförberedd på, för att liksom se dem utan att jag behöver sitta och redogöra för dem här som exempel på vad som gör Johnny Depps framträdande så skrämmande. Jag har redan förklarat nästan lite för, eller redan redogjort lite för mycket angående det, kan jag tycka. Men så i stort sevärd, bra film, härlig gangsterfilm, knappast något som kommer nätta en Oscar åt Johnny Depp. Det tror jag inte den kommer göra. Å andra sidan, konstigare saker har ju hänt, men jag tror man vet vad man får med den här filmen, men man får det liksom i en så delikat förpackning liksom, och på det är tillagat på ett så delikat sätt, så man bara yes, det här var precis vad jag ville ha och precis lika bra som jag hoppades på att det skulle vara. Så det är lite den känslan, för att liksom ibland behöver man helt enkelt inte sådär jättestora positiva överraskningar liksom för att en film ska imponera på en då. Utan bara den gör det den ska på ett bra sätt, så duger det gott och väl. Gott och väl. Så ja, gå och se Black Mass. Imorgon ska jag se Everest, tror jag. Jag är inte säker än, men vi får se. Så om jag gör det så hörs vi då. Skål.